Gänget och varmt välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag flyttar idag. För er som kanske är nya eller bara inte har lyssnat så är jag born and raised i Gävle men flyttade förra året hemifrån in i den här hyreslägenheten i Stockholm. Och nu har jag bott här i ett halvår ungefär. Och nu har jag köpt eget istället. Så idag är alltså dagen jag flyttar in i min alldeles egna lägenhet. Nej men alltså jag vet inte, det känns bara så jävla nice. Jag längtar så mycket tills jag liksom får ordning i lägenheten och det blir liksom hemtrevligt och verkligen känns som mitt hem. Jag känner redan nu att jag bara vill bjuda över folk hela tiden och ha massa middagar och förfester på min balkong i sommar och myskvällar. Ni kommer självklart få hänga med på hela kalaset och vi börjar idag. Och det som är nice att ha hyrt en färdig möblerad lägenhet är ju att jag har inga egna möbler som jag måste flytta. Eller jag har en säng som jag måste få över. Men sen är det typ bara en massa så här tavlor och skit och ja, bara en jävla massa kläder typ. Så nu kommer snart mamma och pappa. Och hjälper till. Jag tror morfar också skulle komma. Så jävla söt. Och sen ska vi bara bära över allting. Hämta nycklarna. Och sen har jag liksom ett nytt hem. Alltså det är så jävla sjukt. Jag kommer liksom sova där i natt. Ja, jag tycker att vi kör igång. Det här är min outfit. Oj, smidigt. Den här toppen är misguided tror jag. Och byxan är Tiger Mist. Så här ser alltså situationen ut nu. Ni ser jag har packat i de där väskorna. Jag har fyllt en massa flyttkartonger. Massa Ikea-påsar. Och typ allt det här är ju kläder och skor. Jag har lite som hänger kvar där som jag ska packa ner. Väskor. Här har jag tavlor. Och sen här har jag lite porslin och matvaror som jag inte fick plats med i kartongerna. Men mamma och pappa kommer med fler kartonger snart. Så det här är väl det sista som ska i antar jag. Vi kör igång. Välkomna till... Blir det här en flyttvlogg nu eller? Åh fan. Vi kör. On the corner of my road. I should have took the boat. Yeah, I could have took the boat. Yeah, I've been a fuss. All my friends going up. Nu är vi igång och vi har hållit på i exakt 5 minuter och vi är redan trötta. Så, vi har slagit oss ner på ett lunchställe som heter Omni. Och vi har börjat tagit från deras salladsbuffé. Ni ser pappa har redan börjat njuta för fulla muggar. Här är mamma. Och morfar! Så jag har bara lite sånt här gott focacciabröd och lite pizzasallad. Och sen så har jag beställt en oxfilépasta som kommer snart. Mm. Här har vi den. Smarrigt. I guess that might be us now. Yeah. Always on the road, I never home. Got a couple of bills. Nu ska vi hämta nycklarna. Now they really calling up a phone. Now they really wish that I was home. But I don't wanna party on my own. Okej, uppdatering. Klockan är nu 22:47. Och mamma och pappa och morfar drog typ precis. Jag ser helt överkörd ut. Men det är okej, för att det här är mitt hem nu. Dock ekar det lite tomt, för jag har fortfarande absolut inga möbler. Jag sitter liksom i en sittpuff just nu, som mamma och pappa var tvungna att ta med från Gävle. Så illa är det. Jag har förklarat det här på min blogg redan varför jag sitter här som en fucking nöt på inflyttningsdagen och inte har en enda möbel. Men jag måste ju typ ta det här också. Okej, så här är det. Jag har sedan november förra året när jag skrev på papperna för den här lägenheten varit bokad för ett samarbete med ett inredningsföretag. Så jag har suttit på den här jävla hemsidan i så många timmar och så många dagar
och valt ut så noga exakt de produkterna som jag visste skulle passa perfekt i den här lägenheten. Och oj, vilken drömlägenhet jag har sett framför mig. Alltså allt har ju liksom redan varit inrett och klart i mitt huvud, eftersom jag vet att det är så många månader exakt vilken soffa jag ska ha, exakt vilket bord, vilka stolar, vilka mattor, till och med vilket porslin. Och så får jag veta typ igår att samarbetet inte blir av. Alltså det är så sorgligt så att det nästan blir roligt. Men alltså jag kommer inte sitta och vara bitter för det här. Jag kommer fortfarande göra det här till min drömlägenhet. Men det kommer bara ta så jävla mycket mer tid. Alltså leveranstid på en soffa kan ju vara typ så här 8 veckor. Ska jag sitta den här jävla puffen i 8 veckor eller? Men jag har i alla fall en soffa i åtanke som jag faktiskt tänkte åka och titta på imorgon. Så därför, mina vänner, fortsätter vi den här vloggen då. Jag ska också göra en ganska udda grej imorgon som kanske blir rolig att följa med på. Jag ska nämligen sätta in tandställning. Oh my god, vad kul, tänker ni. Alltså nej, nej, nej. Jag ångrar allt. Jag ska alltså börja med det här Invisalign som jag varit så taggad på, för att det är så här en helt genomskinlig tandställning. Det ska inte synas någonting och bla bla bla. Men sen, nu har jag börjat få höra att det är betydligt mer omständigt än vad jag har tänkt mig. Typ så här att varje gång man dricker eller äter någonting annat än vatten så måste man ta ut den här jävla tandställningen och typ ställa sig och borsta tänderna och typ stå med tandtråd och ha sig. Kul på en utgång då. Då måste liksom jag gå och ta ut tänderna på badrummet mellan varje shot. Vad fan? Men nu har jag liksom redan betalat skiten, så det är bara att göra. Men om ni någon gång letar efter mig under en utekväll så hittar ni mig på toaletten i alla fall. Men det här tar vi imorgon. Jag kanske kommer läspa hela dagen. Det blir säkert skitkul för er. Gud, tänk om jag typ läspar i ett år framöver nu. Det återstår att se imorgon. Peace out. Okej, jag är alltså tillbaka från tandläkaren nu och har numera tandställning. Tandställning alltså. Jag läser bara skitmycket A6-et, jag vet. Jag hoppas det går över. Men alltså lite bullshit att de säger att den inte ska synas, för det tycker jag att den gör. Alltså den syns ju inte lika mycket som en vanlig rälstandställning. Oj, det där var svårt att säga. Rälstandställning. Men jag tycker att det syns, men det kanske inte är någonting andra tänker på om man inte vet om det. Det känns ju i alla fall. Alltså jag känner ju liksom att jag har plast i munnen och att någonting är där som inte brukar vara där. Men det är ju en vanlig sak, hoppas jag. Och som jag pratade om igår så har jag hunnit ångra hela den här tandställningsgrejen. Eftersom det kommer bli en sån jävla omställning. Och det känns ju kanske inte riktigt värt när jag har typ en snedtand. Alltså allt sånt som jag tycker typ är mysigast i hela världen. Som att sitta på restaurang i flera timmar. Sitta på uteserveringar och dricka drinkar. Eller bara småäta. Ja, sånt kommer inte jag kunna göra längre. Det känns jävligt sugigt om jag ska vara ärlig. Men sen känner jag samtidigt att de här tänderna ska liksom jag ha resten av livet. Så det är klart det är värt det när det är klart. Det är faktiskt coolt att se hur det kommer bli. Jag tänkte visa er. Det här är alltså mina tänder nu. Och så här kommer de att bli. Såg ni? Det här är nu. Det här är när det är klart. Ni är okej. Man ser liksom absolut ingen skillnad. Men då kollar vi på underraden. Det är ju här den största förändringen kommer ske. Eftersom det är min underrad som är helt möblerad. Så här är nu. Och där är när det är klart. Alltså lite satisfying. Så här ser det ut nu. Och när det är klart. Så när jag ser det här så känns det som att jag kommer klara att hålla ut det här året. Nog om tandsnacket. Det lär ju vara det absolut tråkigaste man kan prata om. Så nu, mina vänner, tänkte jag faktiskt visa lite kläder i samarbete med Chiquelle. Och jag har inte gjort en haul tillsammans med Chiquelle sedan i september förra året. Så vi får typ inte bli arga. Alltså kom ihåg att det är via såna här samarbeten som jag får min inkomst.
Så att ni får typ unna mig det alltså. Snälla. Jag behöver det verkligen nu när jag köpte den här lägenheten. Nej men det är fett snygga grejer jag ska visa. Så vi kör. Okej, håll i hatten. Har ni någonsin sett en sån här mysig tröja? Nej, det har ni inte. Alltså kolla den här färgen. Alltså verkligen neonrosa. Och den här polokragen är så jävla guld. Alltså man kan göra den exakt hur hög man vill. Is this your preference? Så liksom kör. Och nu har jag matchat den här med ett par overknees. Men alltså den går ju såklart att matcha minst lika bra till typ en skinnbralla. Då brukar jag gilla att typ stoppa in den lite så här. Alltså hur snyggt. Sen här har vi kanske det mysigaste, höstigaste, finaste, höstigaste kan ju inte vara ett ord. Det är alltså ett stickat set med en crop top och tillhörande kjol. Och den här kjolen är lite längre. Frågan är om jag ska ta med er kanske. Så, här ser ni alltså vart kjolen slutar och även att den har en liten slits här. Men alltså jag tycker verkligen att det här är så jäkla snyggt. Hörrni, jag har en till stickad tröja. Fast den här är ju svart. Och det här är absolut min go-to tröja nu när det är kallt och vidrigt ute. Nej, alltså jag vet inte vad jag ska säga. Den här tröjan har liksom allt jag söker i en stickad tröja. Den har polokragen, den är lite grövre stickad. Den är väldigt bekväm och sitter bara jävligt snyggt på. Och till den här tröjan så har jag alltså den här kjolen som är helt råsnygg. Den kommer liksom med ett sånt här chunky belt som vi alla älskar. Fickor har den så man får plats med tandställningen. Ja. Här är en annan kjol som man kan styla med samma tröja. Den här är i typ skinn och jag älskar ju allt som har med skinn och läder att göra. Och den här kjolen är ju lite utsvängd och nästan lite vippig. Och sådana kjolar tycker jag är extra snygga att para med sådana här stickade tröjor. Alltså tänk ett par overknees till det här, då är man ju liksom hemma sen. Okej, oh my god, det här älskar ju jag. Ser ni den här kjolen? Nej men alltså det här är en lin outfit, alltså oj oj oj. Det är alltså ett sånt här helt underbart silkestyg. Och sen här upp till så har jag bara en svart t-shirt. Ni bara okej, Lin, din jävla stilikon. Men faktiskt, den här är bra. Det här är en bra t-shirt. Det finns faktiskt dåliga t-shirts. Den här sitter helt perfekt, liksom boxigt och bra. Ja. Okej, vad säger ni här då? Jag säger ja. En assnygg grå jeansjacka till sommaren. Sitta på en uteservering. Smutta på lite bubbel. Fast nu ska jag sitta på toan och byta tandställning hela sommaren, men ni fattar poängen. Och självfallet så har jag en rabattkod till er som är LIN20 och ger 20% rabatt på hela Chiquelles sortiment förutom rea och skönhet. Där har vi den. Varsågod. Okej, nu är det lite senare. Klockan är alltså 16.33. Ja, det ser inte skit. Jag sitter i en Uber och ska och kolla på soffan nu. Jag har faktiskt hunnit både handla och gjort fransarna sen vi hörde sist. Och jag vet inte om ni ser någon skillnad på fransarna. Jag gjorde bara en sån här snabb quick fix för att jag har plåtning imorgon. Men jag somnar ju alltid när jag fransar, så det gjorde jag ju även denna gång. Och så vaknade jag, alltså fattar ni hur ont jag hade i tänderna när jag vaknade. Så nu har jag skitont, så att jag vet inte om jag liksom har förstört mitt liv nu. Det känns lite så. Men ja. Jag hoppas jag fixar en soffa idag i alla fall. Tack så mycket. Jag har alltså varit och spraytannat mig. If you couldn't tell. För att jag har en plåtning imorgon. Och jag åkte direkt från soffbutiken till spraytannen, så att jag fick det lite stressigt där. Men jag köpte soffan, utan att sitta i den dock. Vem fan gör så? Och så är det en tjej som går och provsitter soffan medan jag står och betalar. Så sätter hon sig och bara, aj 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 min rygg. Men alltså jag bryr mig inte ens, jag måste ju ha någonstans att sitta. Uppdatering på tandställningen, absolut värsta jag gjort det hela mitt liv. Alltså nu gör det så in i fan ont och jag läspar ju som en jävla idiot och det kommer väl bara bli värre. Bara dregla har jag också gjort. Men positiva tankar, det kommer bli jättebra. Men alltså jag kommer inte kunna hångla på ett år typ.
Men ni kommer självklart få se mer av lägenheten. Det här var ju ingenting. Ni kommer få hänga med när jag sakta men säkert får ordning här hemma. Och sen den dagen, eller ja, det året det blir helt klart, så kommer jag göra en sån här hederlig apartment tour. Så det kommer mer, don't you worry. Men just nu är det lite kaos. Hela mitt liv är faktiskt lite kaos just nu, om jag ska välja. Jag är lite stressad. Ja, nu loggar jag ut. Kul att ni har hängt med. Hoppas ni gillar den här vloggen. Hejdå! Skål!